Femton, Kim har en kontokortsskuld på 3000 kronor som ska amorteras med lika stora belopp på 4 månader. Månadsräntan är 2,5%. Hur mycket ska han betala vid första inbetalningen? Okej. Okay. Så har vi 3000. Amorteringen då? Är 3000 dividerat med 4. Eller 4 månader, ja. Då har vi 750. 30 dividerat med 4 är 7. Så har vi 2 där. 50 kronor. Okej. Okay. Sen vi har ränta. Lika med 3000. Ränta lika med kapitalet då. 3000 multiplicerat med räntesatsen 0,025. 2,5%. Så 3000 multiplicerat med 0,025. Det blir 75 kronor. Inga avgifter, så den som hans, hon, jag vet inte, Kim kan vara tjej eller kille, och hen ska betala 750, nej inte 700, 750 kronor, och därmed 75 kronor. Och den första inbetalningen måste vara 825 kronor. 125 plus 700, 825, ja.